och välkomna till Making Power. Det här är för 6M. Idag tänkte jag göra något lite annorlunda som ni ser här på bordet. Jag tänkte jag skulle åldra alla de vuxna simmarna, alltså David, jag och Tony. Så att vi blir vuxna på riktigt, för just nu är vi ungdomar. Och det tänkte jag skulle vara en, alltså, en lite rolig grej att ni skulle få vara med om. Ja, det var länge sedan jag var ungdom. Ja, så. Aha. Ja, och då tänkte jag ska göra det nu innan det är dags att jobba och skolan och såna grejer. Så det blir inget stort party, utan jag vill bara prova och se hur det funkar och åldra dem. För att jag kommer inte ihåg hur man gör det. Just det. Men jag har en rolig nyhet att berätta. Och det är att den här unge mannen, Swagalicious här, han har fått ett jobb och vi ska följa med på hans jobb idag. Så då är det jobb mellan dig, mig och Tony. Som vi kommer följa med varandra varannan gång, eller vad säger man? Varannan gång, säger man. Fattar. Ja, nu ska han upp och spela, det tycker inte jag. För nu tycker jag att vi ska köra så här typ att... ja, men han kan ju ta och börja här då. Ja, blås ut ljus då, här. För att här liksom... man måste grädda en tårta först. Ja, man och gör sen, en tårta. Ja, så klickar han på den och sätter dit ljus. Ja, precis. Då kan man åldra dem. Smaka på glasyr finns där. Ja. Önska något kan man också. Önska något. Den här handlingen får simmen att åldras. Okay. Så typ alla de här. Ja, får simmen åldras. Vad är fyra då? Det också... Det står ingenting. Nej. Vi tar den till att börja med. Ja, det låter bra. Det är nervös nu. Jag är något konstigt sätt så jag är jättenervös av det här. Jag ser hur han ändrar sig i utseendet också. Du sover. Ja, det är klart jag. That's a me. Ja, vi tar lite. Det är någon som är på att spela, men det skiter vi nu. Tony är viktigast. Ja, just nu. Åh, blåsa! Ta det på väg att bli vuxen! Oj, okej, det händer inte mycket där. Nej. Det är lite kraftigare. Ja, Tony åldrades, vuxenlivet. Nu väntar uppfyllda drömmar, planering för pensionen och medelålderskriser. Ett perfekt tillfälle att ta hand om alla de där livslånga målen. Ja, okej. Det ser så här. Åh. Äldre och visare. Den här simmen har åldrats. Det är så fint. Då kan ju du börja med att köra man här och ta en bit där. Ja, precis. Och då är det... Nej, du får inte ta en bit. Nej, jag ska blåsa ut. Vill du ta... Jag smakar på glasyr, vill jag göra. Okej. Okay. Och sen har vi mig där då. Jag är superhungrig. Ja, men du tar med mig först då. Önska. Jag önskar något. Och så är de andra så att de inte gör några dumma grejer här. Så typ... Äter upp tårtan. Ja, men precis, för då funkar det inte längre. Alla kan få äta om Tonys tårta. Hon är jätteledsen. Ja, men du kan få ta den. Djupet upp då. Ja, han ska ta någonting här. Jaha, okej, ja. Hej då, Tony! Nej, nu blir det mycket folk här. Japp. Emil, du sköter va? Ja. Emil ska ta en bit. Åh! Oh. Oh. Yay! Jag får fira vid dig. Alla var ju stor pyjamas. Ja. Åh, oh, Emil sjunger. Så ja, nu är jag på väg att bli vuxen. Så kommer en skylt. Japp, yep, där kommer den. Nu då? Och så du, ja. Jag ska se, så inte du gör något dumt här, nej. Ta en bit så. Nej, jag sket i att bli vuxen här då. Men ja, det tyckte jag var kul. Come on! Vi kan ta den här borta då, så att blåsa ett ljus. Önska. Önska något skulle vi göra. Så att titta i vägen här. Sådär, men varför står han eller? Upp och titta på dig. Ja, nej, men Ellis måste ta en bit, så. Ja, det är viktigt här. Ja, det är viktigt. Jag måste ta hand om alla. Det stinker sko där, sån. Tydligen så tyckte jag det. Det kanske du måste göra det igen. Men varför gör jag ingenting? Där då, så nu kanske. Önska något. Nej då, det händer grejer. Vad ska du önska för någonting? Vad önskar jag mest i hela världen? Hej. Ja. Swing! Nu är vi allihopa vuxna. Det är så gulligt. Ja, nu är det bra. Kimmy åldrades. För jag har en liten tanke om att jag ska ta en bit här nu då. Och typ slänga den åt det är att snart ska vi åldra våra kära små barn. Och då kan det ju inte vara så att om de blir tonåringar så kan inte deras föräldrar vara ungdomar. Så det blir inte konstigt där, tycker jag. Okay. Men de kan vara det rent spelmässigt då? Eller? Ja, men det blir lite konstigt tycker jag. Ja. Men David, gör något vettigt. Vad unga vi var när vi fick barn. Och vi var ungdomar. Ja, men jag tänkte att vi ska ha ett långt liv tillsammans. Ja, det ska vi också. Ja,
Ni ska bara hålla koll på alla så att de inte gör några dumma saker. Ja, för det brukar de göra faktiskt. Ja, det händer. Typ hon, vad ska hon göra nu? Ja, okej, det får väl... Småprata med Jupiter. Och du äter, ja. Åh, oh, krama Jupiter! Varför kan jag inte... Nu? Jag kunde trycka på Jupiter först. Gör något vettigt med Jupiter power. Gå hit, stör inte de som äter. Han har babbas ansikte, lille Jupiter. Det tycker du? Ja. Det börjar om en timme allihopa här. Åh, oh, shit, vad många som skulle börja skolan. Ja, jo, det är ju en del här. Nej, men sitter han och trollar forum här nu? Ja, det gör han. Det gör han. Det är precis som i verkligheten då. Det är så fina när han är vuxen. I hjärtkalsonger. Ja. Gör något annat. Spela spel. Titta, det är kul. Ja, det är skoj. Du då, du kan ju... Han gillar ju träna. Så han kan ju göra så här träningsgrejer. Just det, han var ju sportig, ja. Ja. Sitter vi och pratar. Mhm. Och vad är du då? Du är... Ställ undan. Okej, nu ska vi se när du börjar idag. Nej, du är ledig då, fan trevligt. Åh, måndag, tisdag ledig. Jag är inte ledig. Vad ska man hitta på då sin lediga dag då? Det kan ju inte du bestämma nu tyvärr. Men just det, ska jag gå och jobba sen, ja. Tony har blivit forskare, jag vet inte om jag sa det, men ja. Nej, det gjorde du inte. Senare. Labbtekniker börjar han då. Och det tror jag, det passar honom. Men han jobbar idag, ja. Tony jobbar idag. Mm, när börjar han? Vid 10. Ja, ah, okej. Okay, fel unge, där så. Där, 10 till 19. Ja, det är det. Dock, ja, men han verkar må ganska bra. Han kanske ska äta lite innan han drar dit bara. Jag tycker inte att han har ätit tillräckligt. Okay, nej. Ät mer. Där då. Ja, men han är thin Tony, inte fat Tony. Tycker han är smal? Ja, han ser väl ganska... Han är inte tjock i alla fall. Nej, precis. Hej då alla barnen! Hej då Emil! Ja, bra, alla på väg. Hej då barnen! Hej då barnen, så här går de till skolan och blir teleporterar. Spöken. Nej, blir spöken. Okej, okay, de blir spöken. Och går in i skolvärlden. Japp. Yep. Skoldimensionen. Hej då! Så det var det. Det var alla dem. I de förra spelen så har det kommit skolbussar. Det var fint. Ja, det tycker jag också är fint. Men sen så kanske det är lite konstigt när skolbussen bara kör hur den vill liksom. Kör på alla och lever fan. Jaha, det tänkte jag tänkt på. Nej, är det. Nu gör Tony saker här. Nu kommer någon på, besök där. Det skiter jag i. Han heter Hans. Hans Johansson! Skrik inte! Förlåt. Här i alla fall, Tony får en glödlampa över sig. Ja. Och det har med hans yrke att göra. Ja. Och titta! Födelsedag! Han mår glad. Han mår på glad, ja. Nej, det är bara typ att vänta och se vad som händer där. Jag... Ja. Trolla forum. Nej, jag vill inte. Trolla. Nej, jag vill inte. Det kan ju du byta om, alltså jag blir ju galen. Alltså du klickar så här mycket, hänger inte med någonting här. Nej, jag vet det, men det är ju så här jag spelar Sims. Ja, jag vet. Jag är väldigt snabb och taktisk och ja. Såna grejer. Jaha, han ska köra det där superspelet där. Mm. Nu står någon kille och spelar gitarr utanför. Det är du? Wow. Är jag som spelar? Ja! Du hänger som sagt inte med. Färdesdag! Ja. Mm. Det är kul så här när man spelar blickblock här. Ja. Ser. Blickblock. Ja, det kommer ner såna här. Nu ska jag gå till jobbet. Ja, kolla nu när jag kastar, när han kastar mig ner. Ja. Så händer det, ibland brukar jag åka ner här i rabatterna. Jaha! Nej, inte då. Blickblock. Nej, just, du är ledig då, men inte bryr dig om saker och ting. Det där då. Mm. Nej, händer ingenting. Snyggt är det. Nej, vi skyndar på det här. Ja, men det ser ut som ett kul spel det där, blickblock. Ja, ah, jo. Ganska hjärndrött. Hedersbetygsmobbning. Nu när Ellie står på hedersbetygslistan kunde hon lika gärna ha en lapp på ryggen när det står sparka mig. Vänta lite. Det har hon ju! Ska hon säga till läraren eller försöka hitta den skyldiga på egen hand? Den här kommer jätteofta. Och då är det här rätta svaret. Hitta den skyldiga. Ja. Det fina med dumma typer är att de aldrig sopar igen spåren efter sig. Eller ser att mobbarens händer är fulla av röd tuschfärg. Och klappar henne på ryggen så att både lappen och sparkarna överförs. Okej, nu kom det mer här. Nationellt provresultat. Emil fick just resultatet från sitt UTP, utvecklingstendensprov. Hans resultat är inte riktigt så högt som man hoppas på. Ska han anmäla sig för att skriva om provet eller bara nöja med sig vad han har? Åh, det här är ju, det var svårt var det. För han kanske får sämre betyg. Nationellt prov, vad är det? Mm. Nej, jag vet inte. Nationellt provresultat står det. Utvecklingstendensprov. Mm. Ska vi skriva om, eller vad tycker du vi skriver om, va? Jag är rädd bara att han ska få sämre betyg. Ja, alltså, ja. Kör hårt. Skriv om. Nu ska vi se då.
Det är inte jag som ska skriva provet, så det är... Nej. Alla högpresterande elever måste skriva om provet minst 2 gånger, ibland 5 eller 6 gånger. Alltså. Emil är säker på att han kommer att få det resultat han vill ha till slut. Ja, det är bra. Emil Omega Zeno. Ja. Nu, yes, nu ska vi med tånet i labbet här, ja. Ja. Vill du följa med? Det vill vi. Det vill vi följa med. Du hittar sällsynt att samla för mål. Och nu så blir det lite laddningstider. Och då kan jag berätta att det är så olika kriterier eller saker man gillar att göra om man har olika yrken. Så för Tony, han håller på väldigt mycket med växter och han gillar att samla så här kristaller och stenar, ja, och sådana saker. Coolt. Så det är lite med hans grej att han kommer att hålla på väldigt mycket med växter och sådana grejer. Så det har jag skaffat till honom hemma. Mm. Jag vet inte riktigt vad jag gör för läkartypen där. Mm. Och jag vet inte heller vad du gör. Men Tony i alla fall, hans fritid kan hålla på med växter helt enkelt. Välkommen! Ja, futuristsimlabbet. Du kommer snart att vara upptagen med viktig experiment, forskning om ny teknik och kanske interaktioner med utomjordiska livsformer. Ja, kör hårt. Ja, okej. Okay. Tony på jobbet. Oj, nu får räkningarna skjuter. Det var snygga. Ja, yeah. Det där är stiligt. Ja, det gillar jag. Okej, okay, vi har lite här. Annars ser jag en kristall. Mm. B, en arbetskamrat, jag kan ju prata. Ja. Jag har ju som sagt samlat här. Här har min kristall. Ja, ah, nice. Och vi måste ändå be en arbetskamrat om en kristall. Ja, så det kan vi lika gärna kombinera dem. Det verkar kanske inte som att det här var kristallen då. Så vi gör det. Mm. Det är det första vi gör här då. Ja, vad coolt labb. Och här ser vi, ja, här ser det ut. Och sen här tycker jag är coolt. Ja, det är det främst. Jag har faktiskt tjuvkikat lite på det här innan. Jag har bara sett när de visar när jag var på EA. Ja, det är med. Men sen så, jag gjorde en sim som skulle jobba här. Och jag tänkte att det skulle vara coolt om... Vänlig presentation blir det då, ja. Nej, men jag tänkte att jag gör en sim och så kan hon jobba här, så kunde jag se lite hur det ser ut i förväg. Men jag jobbar bara en gång. Så jag vet hur första arbetsdagen går till. Men hon är inte här idag. Den simmen jag gjorde alltså. Mm, jag förstår. Ja, ja, bra. Hanna Nordström, känner jag igen. Jag ser det. Ja, undrar om hon finns i min värld också. Tror jag. Ja, men det tror jag. Vanlig sim. Ja. Vi skulle få någon kristall. Ja. Jag kanske måste bli med kompisar först. Ja. Det var kul. Teorier om rymdvarelser. Ja. Vi kan börja med den. Sluta småprata. Ja. Det är skönt jobb i alla fall. Skrik inte. Okej, jag vill ha det. Men beröm arbetsmoral avgörligt. Låtsas av. Låtsas avskeda? Ja. Dumme huvud. Men han är chef, vet du. Nej, det är inte. Men varför kan... Nej, då har inte hon någon kristall i sig. Så enkelt kan det vara. Han då? Spring. Go. Jag måste göra. Och snygga nej, labbrak alltså. Be en arbetskamrat om kristall. Ja, det är inte så här typ fråga för de har den. Nej, man får liksom be om den. Ja. Martin Åberg. Vi ska se då. Där, be om kristall. Mm, nice. Den här är rolig sen. Den här maskinen här ska ni få se. Ja. Jag ska inte avslöja saker. Där känner jag till. Få en kristall då. Där, en ingen litet mikroskop han sitter med där. Nej. Då går man hit om man ska analysera den. Ja. Tränar på analys kan man göra. Vilken var det jag fick av den var det fick? Det missade jag helt. Ja, ursäkta att det går lite fort ibland. Men som sagt, nu, jag har suttit jättelänge och spelat Sims här nu för att jag ska komma hit. För att det är typ vart helg och det tar typ en halvtimme, timme. Jo. Att göra saker. Ja, men, ja just det, ni står ju och pratar här. Ska försöka att inte gå för fort fram. Utan jag måste ju snabbspola här, annars är det tråkigt. Den glöder i den där kristallen. Den här grejen, analysatorn, finns ju på alla jobb. Ja. Analysen gav användbar information om det här grundämnet, okej? Okay? Ja, klart det gjorde. Lär känna en arbetskamrat. Träna på analys också, ja. Ja, men det kan vi göra med det här då. Ja. Just det, den här... nu kanske han får en glad lampa över huvudet. Ja. Nej. Nej, men ni ser den här glödlampan där, som han kunde få över huvudet när vi var hemma. Det betyder att han kan få ett genombrott. Så att han liksom såhär, aha, men det här kan jag göra liksom såhär. Mm. Han hittar ett celium. Coolt. Träna på analys, är han klar med den snart? Nej, den där mätan ska upp då, eller? Nej, han får en... Men analyserar ett ämne. Men gud, vi gör något annat. Ja, vi pratar med dem. Ja, det kan vi göra. Om inte det stör, typ.
Förstör senaste avsnittet. Nej. Jag undrar vad det betyder. Nej, men det är väl kanske några tv, att han spoilar typ. Ja, det tänkte jag också. Ja. För att som sagt, min andra simmen som jag tjuvkollar lite här på, hon hade också det alternativ bara när hon var här. Okej. Okay. Jag tänkte om det var någon vetenskaplig grej eller bara. Jag tror inte Tony vill lära känna den här. Nej, okej. Okay. Nej, men då gör vi så här då. Uppfinn. Ja. Uppfinn apparat har du där. Där, ja. Rörelsekonservatorn. Och det var det vi ska göra, ja. Mm. Gör som jag vill. Oj, men tapp där. Yeah, nu uppfinner där. Du. Men trapp i vägen. Pajar allt. Så. Han kollar vad Tony gör där. Aha. Roboten där. Sen nu. Alltså börjar han bygga ihop någonting där. Vad coolt. Precis. Och så analyserar och håller på. Mm. Lever här. Åh! Oh! Mm. Nu börjar det gå till krita här. Ja. Lite gnisser. Nu. Nej. Det bara slutar ryka alltså. Ja, precis. Tony! Tony uppfann en rörelse någonting. Ja, en konservator. Sätt på den och se hur den snurrar. Dra rörelsekonservatorn från uppfinnings... Okay. Ah, ja, till katalogen. Ah, ja. Ja, nu har de hittat på den här då. Och så drar vi den till Tony. Och sen sätt på den är också ett, ja. Ja. Sätt igång kanske det heter annars. Ja, jag står sätt på. Där. Placerar du världen? Ja. Kanske. Kan jag visst lösa. Sätt på! Där har vi den, ja. Och vad gör det för någonting då? Den snurrar bara kanske. Men du står mitt i den, hallå. Men det är för att han gillar när det glider mot benet där. Ja, just det. Det kliar lite. Ja. Ja, tittar vi på den. Titta på rörelsekonservatorn. Ja. Är det vad vi gör? Ja. Den rör på sig. Sådär, ja. Precis vad den gör. Få ett andra genombrott. Ja, där ser ni genombrotten där. Mm. Den kan väl stå där. Ja. Analysera ämne. Man kan ju brainstorma här för att få ett genombrott. Men vi kan ju också uppfylla, så ser jag långt, 4 timmar. Vi kan då uppfylla någonting här först. Mm. Så vi tar det här. Den har vi inte pratat med. Den då? Inte den eller? Fan, varför försvinner alla? Det var, ja. Jag tar lär känna en, tänker jag. Det står ju att vi ska göra det. Ja. Tänker vi göra det lite snabbt. Fråga om lön. Sånt gör man. Nej, det gör man inte. Lär känna. Så. Spring till responisten. Run, Tony, run! Men nu är han lite bredare ju. Han ser lite tjockare ut nu. Jaha. Kan sen, vara rocken också. Ja, det kanske. Hababibababa. Ska han någonstans? Toa, kanske. Nej, men det var, han sprang iväg här. Ja, där. Oh, det fanns ett annat rum, det visste inte. Oh. Det var inte kul. Skvallra om arbetskamrater med Åberg. Och det var oh. Såna här. Ja, men nu är vi klara med arbetsdagen här. Nice! Så då kan vi försöka få ett genombrott här då. Mm. Brainstorm. Men jag är nyfiken vad han gör här borta. Jag hade någon analyserar grejer. Nej, experimentbord här. Ja, de håller på med någon sån här blue potions och grejer. Nu kom alla barnen hem. Mm, är det så att det problem stod det? Åh, nej. Söt. Mm. Men jag kan... Ja, jag kan stänga av den. Så. Mm. Nej, men... Han får väl ha den då. Jag vet inte vad den gör. Den nej, sätt den hemma bara. Det är nog coolt. Men någon ska resa sig där borta. Ja, men fjärran. Det är skuggan. Ja. Nej. Tony Fat. Inte. Vad står det? Genombrott kommer av att göra kreativa eller vetenskapliga aktiviteter. Som att experimentera, ja. Analysera eller till och med ta en fundersam dusch. Det kan vi göra. Nu är det 3 timmar. Ja, vi har 3 timmar på oss. För de har ju en dusch här bara. Ja, jäklar. Ta en fundersam dusch. Ja, svinbra. Nej! Nej, det kommer bli generande. Ja. Nej. Men alla, ja, men till! Vad gör de? Oprofessionella. Ställer sig i varandra. Ja, men gud, måste alla på toa samtidigt? Ja, ja, ja. Är du vägen nu, Tony? Ja, det är du. Oh, nej, jag är nog. Man kan liksom inte låsa dörren, utan nej. Alla bara går in. Man kunde ju det i trean, jag vet inte om man kan göra det nu. Ja, jag borde inte kunna göra det här för att det inte är min tomt, men... Alla växter verkar vara bra. Kan... Ta ett mikroskopprov kan jag, rensa ogräs. Det fick du också sån här lampa av. Mikroskopprovet. Rensa ogräs. Ah! Men kan ni gå ut därifrån, eller?
Vad säger som det? Vad gör du där? Gå därifrån. Gå in i duschen bara. Alltså. Men du är naken, Tony. Men jag skäms inte. Alltså nu är han generad. Men sluta alltså. Jag ska gå och bajsa. Mitt huvud gör ont alltså. Jag ska gå och bajsa när Tony duschar. Han får sitt andra genombrott. Någonting om anteckningsblocket läste jag där. Aha. Här har vi. Syntetisk mat. Valfri planta, 2 av 2. Ja, okej. Okay. Rörelse, där har vi den, ja. Ja, inga ingredienser. Syntetisk mat. Så han kan göra syntetisk mat helt enkelt. Så här, ursäkta det där zoomar in på naken sim här. Men här ser du den. Jag ser den jättetydligt. Yep. Nej, men vi är ju klara och vi har 2 timmar kvar på vårt lilla arbete. Mm, det är bara så vidare. Ska vi fjanta lite? Blanda syntetisk matserum. Oh, markera kemilabbet och välj syntetisera serum. Var har vi... Det måste vara det där kemilabbet där borta. Ja. Är det den? Ja. Där har vi. Ja, nu. Syntetisk mat. Tony, du måste ha på dig arbetskläder. Ja, det är bra. Ja, precis. Labbrocken är jätteviktig här. Ja, nu kommer jag hem från jobbet. 400 spänn, Rodin. Har du... Gud, han ser ju mycket tjockare ut. Men kan inte spränga sig eller någonting? Fint. Vad ska han göra? Nej, men han arbetar. Ja. Det är väldigt tråkigt och tyst där inne. Kan inte de inte prata med varandra? Sitter en kille där. Nu, sprängs. Yes! Oh, jävlar! Där kom det. Det verkar som att det gick fruktansvärt fel under syntesen. Bäst att Tony är försiktig nästa gång. Ja. Nu pajar han där. Laga! Nej. Ja, Tony han har ju väldigt mycket, ska vi se här då. Nej. Var sitter man där? Ursäkta. Där. Händighet. Han är nu var 60 händighet. Oh. Alltså frågan är om man skulle våga, men jag tror inte han kanske dör eller någonting. Ja. Så han fick ersätta den. Nej, men det finns inte så mycket mer att göra. Du kan ju gå på toa och hoppas på att någon kommer att titta på dig nu på toa. Mm, det skulle vara trevligt. Ja. Man får väl träna på det där. Vet du det, att göra syntetiskt mat. Mm, gör det flera gånger bara. Vi har ju en sån här experimenteringsbord hemma för barn. Kanske Tony kan använda. Han kommer ju typ ta över världen med det. Ja, men jag hoppas, alltså mitt mål är att Tony ska bli galen vetenskapsman typ. Ja, borde gå. Det är väl lite så han är som person. Ja. Nu vill han träna på analys. Analysera ett ämne, hinner vi göra någonting? Nej. Vi kan analysera här. Man ska analysera ett ämne. Flora, har du det där? Ja, det har du också, ja. Det är kanske ämnen där. Cerium! Den såg cool ut. Ja. Var i en, för det var det vi gjorde syntetmat av. Jaha! Då kanske han blir bättre på det. Ja, ja, just det. Det får hoppas. Kom igen. Ser du ut det? Kan du? Nej, okej. Nu ska vi se. Han har fått nya kläder. Resa till stjärnorna får som bonus. Coolt. Hans nästa pass är på titta. Okej. Okay. Imorgon. Mm. Ja. Så han känner 32 simdaler i timmen. Mm. Är det bra eller? Ja, det är nog bra tror jag. Ja. Mm, jag vet inte. Inte jag heller. Ja. 32 gånger 9. 9? Ja, jag jobbar 9 timmar. Jag jobbar 10 timmar. Jaha, du tänkte så. Jag tänkte om en till hantar. Ja, det här var kul tycker jag. Mm, det var coolt. Jag tyckte det gick lite fortare. Eller kanske bara för att han gör mycket så här experiment och då vill man snabbspåla förbi det liksom, för ja. Så det kanske är därför. Men när man är doktor till exempel, eller polis, för jag tyckte våran arbetsdag med dig gick så himla långsamt. Tycker jag, det gick jättefort. Tycker du? Jag hade så jävla roligt. Jag tror det var, jag tyckte det gick långsamt för att man inte snabbspolade, för han var ju tvungen att gå och söka efter grejer. Jag spelar inte likadant som dig. Nej, jag vet ju det. Men alla kramas! Kramkalas hemma. Det var det verkligen, då måste jag krama dig där borta. Kyss! Kyss. Oj, då tar vi det här. Ja, då är ju den här dagen slut. Det är Sims-dagen och alla står här ihopträngda. Kyss, vad snyggt det står. Där, nu måste ju alla få vara med i bild här. Ja. Hela familjen står här. Ja, men det är träd i vägen. Så fint det är. Så. Som sagt, tack att du var med. Tack för att ni kollade. Och ja, tack Tony för att du gick till jobbet. Han har på sig varmhetskläderna fortfarande. Ja, men de brukar göra det. Det tar tag innan de byter om. Ja, ja. Ja, som sagt, gilla, prenumerera om ni inte gör det, för prenumerera är ju gratis. Självklart, säger jag. Och sen lämna gärna kommentar om ni tycker det är kul att jag följer med olika simmar till olika jobb. Prenumerera på David.
gå in och kolla på hans kanal. Mm. Du spelar roliga spel. Ja, det är jag. Mm. 29 000 prenumeranter. Woop woop. Jag har väl typ 26 eller 27. Ja, 27 tror jag bara närmare. Ja. Det är coolt. Det är skitcoolt. Ja, det är jättecoolt. Tack så mycket i alla fall. Hej då. Hej då.